Hej, mitt namn är Stefan. Jag är en helt normal kille på 27 jordsnurr. Ja, vad ska man säga om mig då? Jag har inga konstiga fobier eller äckliga matvanor eller så. Jag snarkar inte på nätterna eller dreglar på huvudkudden när jag sover. Jag är en ensamstående pappa. Ja, utan barn då. Jag är faktiskt singel. Av val då. Av andra människors val. Men en gång hade jag faktiskt en flickvän. Men det tog slut. Men det var faktiskt ett gemensamt beslut att det tog slut. Mellan henne och hennes kompisar då. Jag har heller inga stora alkoholproblem eller sådär, missbruk. Jag kan faktiskt inte konsumera alkohol. Jag går på väldigt stark antidepressiv medicin. Så gör jag det så dör jag direkt. Ja, jag är en ganska normal kille ändå. Tycker jag själv. Jag bor högst upp i en etta i ett radhusområde. Ja, vad ska man säga? Jag har bra utsikt och jag är väldigt nöjd över mina grannar. Hej Olle. Käften fetto. Det finns inga elaka tanter eller stökiga hundar. Det är ett väldigt trevligt ställe att bo på faktiskt. Olle, jag tror du tappade något här borta. Käften. Ja, och vad brukar jag göra på fritiden då? Bra fråga. Jag brukar hänga ofta med min bästa vän Lennart. Vi har mycket roligt ihop och har mycket gemensamma intressen. Ja, då kanske man undrar vad den här skärmören gör när han inte hänger med Lennart. Ja, skulle jag haft en dejtingsida så skulle jag nog stå att jag gillar långa promenader och mysiga hemmakvällar. För jag gillar nämligen jättemycket att orientera. Känslan när man hittar en sån där kontroll, den är obeskrivlig. Föreningen i radhusområdet jag bor i, det är väldigt trevligt. Alla är väldigt punktliga och sköter tvätttider till exempel. Och det kan jag uppskatta som är väldigt ren och fräsch av mig. Jag menar, någon dag kanske man hittar den rätta. I tvättstugan, på bingoklubben. Eller ja, på parkbänken. Ja, men, hej Olle, kul att du också är och tvättar och grejer. Ja, tvätta kan nog vara det roligaste jag vet ändå. Vid första anblick så kanske man tänker, shit, han är hemma på Playboy Mansion. Men riktigt så ligger det faktiskt inte till. Utan för att få ihop till min brödföda så jobbar jag faktiskt som receptionist. Och det är exakt som ni tror, det är ganska krävande jobb. För direkt när man kommer in i huvudentrén, då ser man mig stå där. Hej, vad roligt att du kom hit idag. Ja, du kan ta en kölapp och sätta dig här åt höger. Så vi hjälper dig snart. Ja, för att reflektera lite nu på slutet då. Jag har ett väldigt bra jobb. Jag har ett fruktansvärt kysst boende. Jag har väldigt vänliga grannar. Och världens bästa vän Lennart då. Jag måste ändå säga att jag är väldigt nöjd över mitt liv. Och kanske det bästa att jag lever. För det är nog ändå den bästa och lyckligaste lotten i livet. Just det, lotten. En miljon kronor. Jag har vunnit 1 miljon. Jag kan ju... Ja, men jag kan flytta hem. Jag kan flytta från min etta. Jag kan bo i ett hus. Jag kan skaffa körkort så jag slipper cykla överallt. Jag kanske till och med kan se upp mig från jobbet så jag kan göra vad jag vill. Jag kanske till och med kan få vänner. Jag måste hämta ut pengarna. Hejda dig nu. Du får ingenting hända. Kolla vänster, höger och extra vänster för att vara riktigt säker. Ja. Mitt liv kanske inte är så dåligt i alla fall. Vad gör du mitt i vägen, fetto? Hur tjockt ligger du här? Låt ska vi se honom. Stefan, det namnet känner jag känner igen nu, men... Jag har inte sett honom på flera veckor faktiskt. Eller månader, jag vet inte. Stefan, är han? Nej, jag har inte varit här. Jag har inte varit här. Ska vi se. Det kan funka, tror jag.